40-årig man anhållen misstänkt för mordbranden på Dalarö. Den friande våldtäktsdomen i fredags har väckt starka känslor. Nu ifrågasätts lagen. Och varannan stockholmare vill ha en bilfri innerstad. Det där, det är rubrikerna. Välkomna till ABC. En 40-årig man har anhållits misstänkt för mordbranden på Dalarö i helgen. Mannen greps på Öland tidigt i morse och enligt polisen så är mannen anhörig till de två barn som omkom i branden. Det var genom mannens mobiltelefon som polisen kunde spåra honom till Öland där han greps i morse vid 6:30. Från 9 igår kväll till 6 i morse stoppade polisen all trafik på Ölandsbron bland annat genom att lägga ut spikmattor. Under natten anslöt även piketstyrkan från Malmö för att bistå Stockholmspolisen i jakten på gärningsmannen. Vi har jobbat hela dagen och natten med att försöka spåra gärningsmannen och tecknarna ledde oss ner till Öland och det var helt odramatiskt. Vad har den misstänkte sagt? Vi har inga uppgifter om vad han har sagt i förhör utan det har hållits ett kortare anhållningsförhör och ett egentligt detaljförhör kommer att hållas under onsdagen. Den gripne 40-åringen är samma man som varit anhållen i sin frånvaro misstänkt för dubbelmordet på Dalarö utanför Stockholm. Det var natten mot söndag som ett fritidshus började brinna. Enligt uppgift till media larmades grannar om branden av ett barn som befunnit sig i stugan. När räddningstjänsten kom fram var huset övertänt och där inne påträffades två barnkroppar. Kan man se vad branden orsakades av? Jag hoppas att det tekniska protokollet kommer att kunna ge oss en ledning där. Det är inte klart än. Hur stark är bevisningen? Utredarna bedömer utredningsläget som gott, det vill säga att de har en hel del uppgifter som styrker misstankarna. Den anhörige mannen är nu delgiven misstanke om grov mordbrand, mord i två fall och mordförsök i ett fall. Sociala medier har svämmat över av upprörda reaktioner efter fredagens dom då 6 tonårspojkar helt friades i hovrätten. I tingsrätten dömdes de för grov våldtäkt och försök till grov våldtäkt på en 15-årig flicka i Tensta. Många är idag upprörda och ifrågasätter lagstiftningen. Det har stormat på sociala medier efter fredagens friande dom. Bloggaren Karin Andersson är en av dem som reagerat. Den kritiken som jag vill formulera i det här, med det här blogginlägget handlar om en allmän syn som vi har på våldtäkt och att det ska vara så fruktansvärt svårt att få tillfällande domar. Det ligger mycket frustration och ilska och mycket rädsla bakom det här. Och hon är inte ensam om att reagera. 45 000 personer har signerat en namninsamling som kräver en ny prövning av fallet. I tingsrätten fälldes de 6 pojkarna för våldtäkt. De turades om att våldta flickan i ett rum som tidvis var låst och flickan sa nej flera gånger. Så flickans advokat förstår inte varför hovrätten friade pojkarna. Om man tittar på den redogörelse som flickan har lämnat så känns det som att de inte riktigt har hört vad hon har berättat. Därför att hon redogör ganska tydligt för att hon upplever ett väldigt starkt hot om våld. Hon befinner sig i ett låst utrymme. Hon har sagt flera gånger nej. Hon har hållit i sina kläder och försökt värja sig. Så att jag tycker att de har gjort en felaktig bedömning. Hur mår flickan idag? Ja, hon är väldigt upprörd och vill att man ska överklaga. Men det är klart att hon känner sig kränkt. Det här är ju den dubbla kränkningen man kan tala om. Att inte bli trodd och att man inte lyssnar på vad hon säger. Det är naturligtvis oerhört kränkande. Och i hovrätten gjordes bedömningen att det inte är bevisat att killarna ska ha insett att flickan inte ville ha sex. Och man kan tycka moraliskt att vilka unga män som helst borde inse att en ung flicka inte vill vara ensam i ett låst mörkt rum tillsammans med okända män som har sex med dem. Men hovrätten ställer så höga krav på att det ska vara bevisat att de har insett detta för att det ska finnas ett uppsåt, då som det heter, att man väljer att fria. Den här lagen ändrades ju 1 juli och det här inträffade i mars. Vad innebär lagändringen? Lagändringen innebär att regeringen har tagit intryck av den kritik som har varit emot tillämpningen och tolkningen av den tidigare lagen som då sa att om man befann sig i ett hjälplöst tillstånd så kunde det vara våldtäkt. Och nu från den 1 juli så har man alltså utvidgat det till att omfatta någonting som man kallar för en särskilt utsatt situation. Det innebär att fler fall kommer att kunna betraktas och avdömas som våldtäkt.
Många äldre i Stockholms län vågar inte gå ut på kvällar och många känner sig ensamma och ängsliga. Och det visar en ny rapport från Äldrecentrum som DN tagit del av. Däremot är det stora skillnader mellan både kommuner och kön. I Sundbyberg vågar var tredje kvinna över 65 år inte gå ut på kvällarna, medan äldre män på Lidingö knappt oroar sig alls över en sån sak. Nyanlända elever har svårast att klara skolan. På Ronnaskolan så har 25% av eleverna varit i Sverige kortare tid än 4 år. Nu vill Folkpartiets ledning sprida ut de här eleverna på fler skolor för att förbättra skolresultaten. På Ronnaskolan i Södertälje är det bara en handfull elever som har svenska som modersmål. Och var fjärde elev är nyanländ. Ett stort problem enligt rektorn är att det är för få elever som pratar svenska. Jag är glad att Björklund äntligen börjar titta på skolforskning som visar att en blandad klass, en blandad elevgrupp, ger bäst resultat för alla elever. Inte ens var tredje nyanländ elev var behörig till yrkesprogrammet på gymnasiet i våras. Det visar ny statistik från Skolverket. Och utbildningsministern vill nu låta kommunerna sprida ut nyanlända elever som går i introduktionsgrupper på fler skolor för att förbättra skolresultaten. Och jag menar att vi borde sträva efter att försöka sprida de här introduktionsgrupperna elever mer till andra skolor i områdena runt omkring. I grunden är det ett bra förslag att man sprider ut nyanlända elever. Men grundproblemet är ju att inte hela Sverige hjälps åt idag med svensk flyktingmottagning. På Ronnaskolan menar rektorn att politikernas tuffaste utmaning är den segregation som breder ut sig i samhället. För 10 år sedan gick många elever med svenska som modersmål på Ronnaskolan. Idag är situationen annorlunda. Av 800 elever så är det en handfull elever som har svenska som modersmål. Resten har ett annat modersmål och har svenska som språk nummer 2. Och 1 kilometer härifrån så finns en skola med samma statistik men omvänd fördelning med kanske 4 eller 5 elever som har annat modersmål än svenska. Ja, i takt med att Ronnaskolan tagit emot allt fler nyanlända elever har de svensktalande eleverna med hjälp av det fria skolvalet flyttat till andra skolor. Kommuner måste skapa motkrafter till det fria skolvalet. Man kan inte passivt stå och titta på medan samhället delas upp i invandrartäta områden och så kallade svenskområden. Nu halveras taxan på Vaxholmsbolagets enkelbiljetter på samtliga linjer i skärgården mellan 1 oktober 2013 till 31 mars 2014. Syftet med de här halverade priserna är att uppmuntra fler människor att besöka skärgården även under lågsäsong. Enligt Gustav Hemming, miljö- och skärgårdslandstingsråd, så är biljettpriset helt avgörande för att värdshus, skärgårdsguider och andra besöksföretag ska kunna investera och på det sätt skapa fler jobb. I kväll är det final på Stadsteatern i Stockholms Melodifestival där personer med funktionsnedsättning uppträder och tävlar. Vinnaren av de 15 deltagarna får vara med i den nationella finalen i Väsby. Det är roligt att få dansa, att röra på sig. Det kostar på om man vill bo i innerstan i Stockholm. Här på Skeppargatan till exempel så finns en etta till salu nu och vill man köpa den då får man betala ungefär 90 000 per kvadratmeter. Ja, för ettorna blir det allt dyrare. En genomsnittlig enrummare innanför tullarna kostar i snitt 69 900 kronor per kvadratmeter. Det stockholmarna har mest ont om är väl kanske tiden. Men en innovationstävling har just utsett 3 vinnande lösningar som ska underlätta för stadens resenärer. Då produkterna fortfarande är under utveckling så sker allt under hemlighetsmakeri. Men allt talar för att det rör sig om nya reseappar till mobiler och datorer. Tävlingen har gått ut på att man ska ge en helhetsbild av hur trafikläget ser ut i stan just nu. Har du den här helhetsbilden, och det har vi ju inte riktigt idag, både för bilister, cyklister och kollektivtrafikresenärer, eller för den delen gående. Och därmed så blir det ju ett väldigt effektivt hjälpmedel som man kan använda sig av.
Och bilarnas vara eller icke vara i innerstaden har ju debatterats länge. Men nu visar en färsk opinionsundersökning att varannan stockholmare vill ha en bilfri innerstad. Det är på sikt. Men varken forskare eller trafikbaråd tror på den här idén. Stora delar av city spärrades av när USAs president Obama besökte Stockholm. Något oklart om den rekorddyra visiten egentligen förändrade något för Sverige. Men för Stockholmstrafiken betydde Obama desto mer. För en alldeles ny undersökning finansierad av byggjätten Veidekke visar att varannan stockholmare tyckte att den minskade trafiken var bra. Och 6 av 10 stockholmare störs av trängseln i stan nu när allt är som vanligt igen. Drygt varannan tycker också att Stockholms politiker ska jobba för en bilfri innerstad på sikt. Och bland ungdomar är stödet för en bilfri innerstad ännu högre. Men landets ledande trafikforskare menar att ett bilfritt city, det är orealistiskt. En delar av själva city kan man säkert överväga att göra bilfria eller åtminstone kraftigt minskad biltrafik. Trängselavgifter är ju förstås ett sätt. Det har ju fungerat väldigt bra i många år i Stockholms stad. En annan sak som spelar väldigt stor roll, det är vad man gör med de parkerade bilarna. Ofta så upplevs ju de som nästan ännu mer slöseri med utrymme än vad den rörliga trafiken gör. Byggjätten Veidekke som har alltså beställt opinionsundersökningen storsatsar däremot på visionen om en kraftig minskning av bilar i stan och vill dra ner såväl vägar som parkeringsplatser under jord. Det man ser det är att det under de senaste åren har skett en attitydförskjutning i riktning mot att man prioriterar i större utsträckning effektiv kollektivtrafik. Man prioriterar en god och hälsosam livsmiljö och man är beredd att parkera bilen. Men Trafikborgarrådet tror inte på att införa ett ständigt Obama-läge. I innerstan, som ju också den här frågan rörde, så vet vi att det är väldigt, väldigt smalt. Och vi behöver ju också för plats för bussar och annan typ av leveranstrafik. Så att det är inte helt enkelt att bara liksom stänga av allting. Inte helt enkelt, nej. Och samtidigt blir vi stadigt fler. 500 000 fler sägs vi vara om 2 decennier. Så hur ska vi undvika trafikinfarkt? Och då är svaret de vanliga. Liksom en stark kollektivtrafik, bra cykelvägar och se till så att det är korta avstånd mellan saker. Att inte liksom länet sprider ut sig så att det blir väldigt långa avstånd att resa överallt. Det är de mest effektiva åtgärderna. Ja, och så om Obama kommer tillbaka förstås. Dags då för en väderprognos. Jannike, hon har både sol och värme att bjuda på. Ja, vi kommer få upp lite varmare luft över landet nu under de kommande dagarna. Och med det är också en hel del sol när ett högtryck förstärks över landet. Men nu det närmsta dygnet så får vi fortfarande slita med den här lite kallare höstvädret som vi har haft nu de senaste tiden. Och det betyder att vi nu under natten kommer få temperaturer som går ner på bara ett par plusgrader här över Stockholmsområdet. Kommer bildas. Lokalt en del dis och dimma, men det ser också ut som de här regnskurarna som vi har haft idag. De kommer hålla sig norr om oss, så det blir troligtvis uppehållsväder och mestadels måttliga vindar här ute vid kusten. Fram på dagen imorgon så blir det också då någon form av mycket varierad molnighet. Det kan tidvis bli mulet och däremellan kan också solen titta fram lite till och från. Temperaturen stiger dock upp mot 8, kanske 9 grader som mest. Och det fortsätter också då att vara mest svaga, kanske måttliga vindar både vid kusten och in över land. Men sen när vi kommer fram mot onsdagsdygnet så kommer högtrycket bli allt starkare och det betyder att det klarnar upp allt mer och blir en riktigt solig och fin dag med bara lite lätt molnighet. Och som vi ser så börjar nu temperaturen att stiga och vi kommer upp mot en 10-12 grader i alla fall fram på eftermiddagen. Högtrycket kommer hänga med oss också i dagarna framåt helgen och vi kommer få ganska sköna höstdagar med temperaturer upp mot en 12-13 grader. Kanske kan det också komma upp mot 15 om vi har lite tur. Och det blir ganska mycket sol de här dagarna. Det är först framåt helgen som det ser ut att kunna dra in lite mer moln västerifrån. Tack för det, Jannike. Nu ger vi ord och bild till Rapport. Vill ni så ses vi igen klockan 21.45 då i Aktuellt. En trevlig kväll, det önskar jag.